Jag tänkte berätta om Clas Ohlson och hur det kom sig att han lyckades när han utgick från Insjön. Och vad de egentligen har sålt för någonting. Vårt arbete med Clas Ohlson började på Centrum för näringslivshistoria under förra året inför att de skulle fylla 100 år. Så att jag har redaktörat en sajt som heter Clas Ohlson 100. Och på den har vi berättat om historiken och hur företaget har uppbyggt. Och jättemycket om grundaren Clas, för han är ju fortfarande en jättestor del av företaget. Boken däremot valde vi att göra bara fokuserat på det de har levererat, det vill säga prylarna. Så där har vi inte skrivit någonting om Clas Ohlson överhuvudtaget. Men inget annat företag i hela Sverige skulle ju kunna göra den här boken. Eftersom deras kunskap om både samhälle och prylar har varit helt unik. Det är 10 kapitel där vi har rangordnat efter de kändaste och mest storsäljande produkterna som verktyg, mat, leksaker, kommunikation. Vi har också ett kapitel om varje decennium för att följa utvecklingen. Men om vi hoppar tillbaks till 1918. Sverige har 5,5 miljoner invånare. På landsbygden bor det 4 miljoner. Och i städerna, det vill säga Stockholm, Göteborg och Malmö, bor det 1,5 miljoner. Nu har jag lärt mig att man, när man pratar med stockholmare så ska man vara noga med geografin. Så har ni koll på vart Insjön ligger? Bra. Det ligger alltså mitt i Dalarna och är en pytteliten by. Jag tror de är runt någonstans mellan 1000 och 2000 invånare när Clas Ohlson startar sitt företag. Men det som faktiskt fanns där, det var en ganska bra infrastruktur. För att Åhléns hade startat sitt företag där i slutet av 1800-talet. Och när de flyttar 1915 så blir det en mass arbetslöshet i Insjön. 600 personer förlorar sitt jobb. Och för Clas del så var Åhléns jätteviktiga. För att han hade lärt sig tre saker av Åhlénholm. På bilden är Clas pappa. Han var inköpare på Åhlénholm och följde med dem till Stockholm när de flyttade 1915. Och Clas var också där och sommarjobbade. Så det första han lärde sig, det var att han aldrig någonsin skulle bo i Stockholm. Han hade också lärt sig att han aldrig mer skulle vara anställd någon gång i hela sitt liv. Och det tredje, det var att infrastrukturen som fanns i Insjön var superbra. Nu kommer vi hit. När Clas Ohlson har funnits i drygt 40 år skickar företaget 1000 paket om dagen tillsammans med bröderna Tyskling. Det postkontoret omsätter 1 miljon. Det är alltså Sveriges största postkontor. Men Clas företagsresa som började 1914 då hans bror tragiskt omkom i en bilolycka bygger på en cykelverkstad. Men Clas som är finurlig upptäcker ju snart att han har ju ingenting att göra på vintrarna. Så att han börjar läsa på om teknik och sådär. För det kommer så mycket häftiga grejer som han vill lära sig om. Så att han börjar leta efter läroböcker som han kan förkovra sig i. Och så småningom så ser han ju att det går inte att få tag i de här läroböckerna. Så att han börjar då att sälja till andra. När han till slut får tag i bokförlagens. Så han sätter in en annons och har breddat sortimentet. Så cykelverkstan är sommarhalvåret och postorder ska vara vinterhalvåret. Den första annonsen han sätter in får han 300 kronor i ordrar för. Och på sen rullade det faktiskt bara vidare. Och om man tittar på Clas och funderar på varför han kunde lyckas så är det tre saker som jag ser som signifikativa. Den största gråa delen är att han var galen. Han var, jag vet inte om ni känner till Seinfeld, men han är ju som Cosmo Kramer.
vilket kanske inte alla vet om. Det andra är att han är driven, det är den orangea delen, och nyfiken. Precis som jag sa, så han fick inte tag i de här böckerna. När han till slut fick det så tänkte han, jag sitter här i Insjön, det finns 4 miljoner personer till som kanske också är intresserade att lära sig tekniska saker. Han delade med sig av det. Och han fick samma år som han startade på Storyföretaget en order av sin mor att ta jobb på sågen, för han skulle gifta sig och väntade barn. Och återigen så sa han att jag kommer aldrig, aldrig vara anställd för någon annan. Jag vill driva min egen verksamhet. Och så hade vi det här med galenskapen då. När Clas Ohlson gick bort 1979 så fick han ett brev från Patent- och registreringsverket där de skickade sina kondolenser till företaget och skrev att han var en alldeles märkabel man som de skulle minnas för alla tider. Han hade i fickan ett kollegieblock med blixtidéer. I de här kollegieblocken så finns bland annat den metalliska hunden. Alltså man slapp det mänskliga med en hund och hela kontakten. För att du hade en metallgrej runt benet och så hade du en metallhund som alltid gick 1,5 meter bakom. Men du behövde inte mata den. Här har vi, den här första figuren är en sängplatta för sjuka. Det är så jobbigt att hålla i boken när man läser. Så att han tog en genomskinlig plexiglasskiva så kunde man ligga rakt upp och ner. Sådär. Så där i mitten har vi en flugsmälla med samma teknik. Och till vänster en produkt som också letades in i katalogen så småningom. En fågelmatskorg som man sålde i 100 000 exemplar. Man satte en sugpropp på rutan och sen kunde man sitta och titta på fåglarna vart man än befann sig. Och med hans nyfikenhet så kan vi säga att i slutet av 70-talet så blev han intervjuad och då frågade han, ska du inte gå i pension snart? Och då sa han, det finns på tok för mycket saker att göra kvar. Och om han tittar på företaget och han fick frågan om hur stort och bra det hade blivit så reflekterade han aldrig över det, utan det var här och nu som gällde och man växte successivt. Och det han gjorde och kunde göra då var ju att ta världen till Insjön. Det var ju någonstans demokratiskt, för att i början med radion och grammofonspelare och sådär så hade inte människor råd att köpa färdiga lösningar. Så att köpa delar hos Clas Ohlson och montera ihop själv blev enda sättet att få tillgång till dem. Och sen har ju det här blivit do it yourself och hobby där man längtar mer och mer efter färdiga lösningar. Eller att göra lite. Men de här tre sakerna tycker jag är signifikativt och det är en stor anledning till att verksamheten växer. 1924 bygger de sitt eget kontor. 1929 skickar de ut 110 000 exemplar av katalogen. Det är alltså mer än 8 kyrkor på höjden om man skulle lägga dem, stapla dem. 1958 skickar de ut 200 000. 1968 så omsätter de 10 miljoner kronor och skickar ut 150 000 paket. 1972 har de vuxit så mycket så att de bygger ett ännu större kontor. Roligt också är att han 10 meter från det första kontoret, där byggde han sitt eget hus. Så att han var på kontoret mer eller mindre alltid. Och vi hoppar till 77 där de omsätter 50 miljoner. 85, 100 miljoner kronor. Och 1990 trycker de 1 miljon kataloger. Och anledningen till att jag har stoppat vid 1990 är att det är först 1989 som de öppnar sin andra butik. Fram till dess har de bara funnits i Insjön. Så mitten av 80-talet var Insjön ett jättepopulärt resmål. De hade 500 000 besökare när det gick som allra bäst. Mitten på 80-talet. Idag är Clas Ohlson noterat på börsen. Det var de 1999. De har mer än 220 butiker. De finns i 5 länder. Det är Tyskland, Finland, Norge, Sverige och England. Och de har 5000 anställda. Växer ju enormt mycket personalmässigt efter de började med butikerna, givetvis. I katalogen finns idag 15 000 artiklar. Men det är givetvis katalogerna som är navet i försäljningen och alltid har varit. En rolig grej är att om vi tittar på den här vänstra katalogen med kanoten så är det Clas
frus brorsa som fick i uppdrag att rita de första. Han hette Erik Springfeldt. Och sen var han jättekänd då han var reklamchef för ICA. Sen ser ni Claes själv med barnbarnet Gunilla Tidstrand. Hans nyfikenhet syns i nästa omslag då han har bett en av sina kompisar att redogöra för hur en mekanisk verkstad såg ut för 1000 år sedan. Det var den kompis som han tyckte kom längst i hur man kunde utveckla en perpetuum mobile. Så de hade mycket korrespondens. Och en perpetuum mobile, en evighetsmaskin. Men så småningom var det ju väldigt mycket teknik i katalogerna. Och det de har varit jäkligt duktiga på och det som har varit idén är att man har gett teknik, lösningar, smarta grejer. Det handlar om att göra livet lättare och hemmet lättare och bättre. Och om man tittar på det här, längst nere har vi den röda lilla asken där som heter Egon. Egon heter den för att Egon bodde en mil från Insjön och hade gjort den här asken och tyckte det var en bra idé att Claes skulle sälja den. På samma sätt startade de sina egna märken väldigt tidigt med verktyg och så. De har också lärt sig tidigt att importera det som vi är intresserade av. För även om Claes Olsson inte alltid är först med saker så kan vi ta för givet att de har det som människor gillar. Och det ser vi ju också att det påverkar ju och gör att man är barn av sin tid. Till vänster har vi alltså en bilventilation, ett galler som man kan stoppa i bilen så att inte barnen kan ta sig ut om man vill lämna dem när man går in och handlar. Och till höger har vi en skrämselskottsrevolver, lämplig försvarsvapen för chaufförer, affärsinnehavare med fler. Så det har utvecklats löpande vad som har funnits. Men jag tänkte nu att om man tittar på sortimentet så har ju hemmet alltid varit det man utgår ifrån. Och sen kom läroböckerna och från läroböckerna ville man ha ritningar så att man kunde börja bygga själv. Därifrån var steget inte långt till verktyg för att kunna skruva ihop de här ritningarna och material som man kunde bygga dem med. Och det här har ju varit basen i alla kataloger genom alla år. Sen har reservdelar blivit en jättestor del. De här grejerna går sönder och då behöver man fixa till dem, oavsett vad det är. Och därifrån tog man nästa avstamp och började leverera färdiga grejer till köket och teknik som stereoapparater och så här. Och sen så behövde man ju lådor och lägga de här grejerna i alltihop. Och sist så har det också tillkommit i katalogen hobby, rena hobbysaker som konstnärsmaterial var de jättetidiga med. Leksaker så även barnen kan köpa grejer. Och om man tittar noga här så ser man ju här att det här är ju Sveriges 442-uppställning. Så att jag tror vi tar och stänger butiken där om det inte är så att någon har några frågor. Har vi någon Claes Olsson-fråga? Där. Om jag förstod det rätt, har alltså Claes Olsson egen produktutveckling? Det är inte bara inköp av befintliga produkter, så att säga? Jag skulle säga att de har inköp i mångt och mycket. Där de tillsammans med olika leverantörer tar fram skräddarsytt. Men de har också gjort själv. Framförallt tidigare. Då tackar vi Anders en sista gång.